Nu är det Tobias tur ifrån RBU att komma fram. Jag är Tobias. Jag är 15 år. Jag har en muskelsjukdom som heter SMA. Det är därför jag sitter i ett rullstol. Det innebär att jag är svagare än normal, om man säger. Ja, det är inte livet helt lätt alltid. Men för mest. Jag går i nian på Mostadsskolan ute i Sjöblacka. Och jag går i en helt vanlig klass med hyfsat vanliga klasskamrater. På fritiden sysslar jag väl med de ganska många. Jag sitter vid datorn mest. Chattar med kompisar i hela Sverige. Och även lite utomlands. Nu är inte min engelska så jättebra, så det går inte så bra. När det gäller sport så fotboll är väldigt min grej. Det är lite svårt att springa efter en boll. Men fyra djup. För att underlätta livet, eller hjälpa mig helt enkelt. Jag är assistent hemma och i skolan. Min assistent sitter här. En assistent som jag har hemma. Och det funkar faktiskt bra. Jag vågar inte säga något annat när han sitter. Nej, men det funkar bra för jag jobbar sen precis vad han ska göra. Han gör som jag säger, för annars får han sparken. I skolan är det desto värre med assistent, för där är en 60-årig kärring som ska hjälpa mig att vara. Det tror jag inte det är så många som skulle vilja ha hjälp av henne. Tyvärr kan inte jag påverka min assistent i skolan alls, för det är skolan som bestämmer. Jag har försökt byta assistent i 7 års tid, tror jag. Men det är inte helt lätt eftersom det är min rektor som bestämmer över det. Och ni vet ju rektorer. I övrigt fritiden så har jag med kompisar precis som alla andra. Åker in till stan, vilket inte alltid är det lättaste, men brukar funka för det mesta. Åka buss blir det, eftersom mamma kan inte alltid ställa upp och skjutsa. Eller gör del av era föräldrar. Ja. Men bussen funkar inte alltid, för man vet aldrig när man kommer på en buss. Som ni kanske vet så är det trappor på landsortsbussarna, eller många av dem, och då är det svårt att komma upp på något sätt. Och det är svårt att hänga med kompisar hemma. Ofta spelar jag hemma hos mig om det är någon som ska med eller ska göra något, för jag kommer sällan in hemma hos folk. Och nästan alla är trappor hemma, till och med jag har det, och jag har ingen hiss heller, så då är det inte så lätt att komma in. Men jag är inte en sån som direkt låter saker hindra mig. Jag gör väldigt mycket saker.
Och jag, ja, efter det här och ställer mig inför alla er, sen stora hindret att kunna åka till Tyskland på utbytesresa i vår. Där är det väldigt mycket som ska stämma om sig för att jag ska kunna åka. Med flyget och bo där, förflytta mig där, ja, skolan där. Ja, eftersom inte ens min skola är handikappanpassad. Så. Ja, några frågor. Ja, jag vet inte om det var något.